Vi ska alltså åka till Grönland för det här projektet som heter Upp i vattnet och tillbaks igen. Och det handlar ett evolutionärt projekt där vi försöker förstå stora evolutionära händelser i livets historia helt enkelt. Där det första steget är hur ryggradsdjur lämnade vattnet för att komma upp på land och hitta de nya miljöerna. Och sen ungefär 150 miljoner år senare faktiskt sökte sig tillbaka i vattnet i form av marina reptiler och så vidare. Så att vi pratar först om en evolutionär händelse där fiskarna med sina fenor anpassade sig till ett liv på land genom att skapa händer och ben och så vidare. Och som sagt, för 250 miljoner år sedan så var det förutsättningar sådana att vissa av våra reptiler helt enkelt sökte sig tillbaka till vattnet och återskapade fenor för att då vara anpassade för den vattnet. Och då är just östra Grönland det intressant för att dels så finns det inom ett ganska begränsat område bergarter som berättar båda de här historierna. Först för 400 miljoner år sedan när fiskarna lämnade vattnet och sen reptilerna tillbaks för 250 miljoner år sedan. Och då i och med att vi är på samma område då kan vi studera de här två händelserna. Och det som är intressant är just den här ekologiska drivkraften. Vad är det som gör att man först vill lämna vattnet och sen gå tillbaks?